Det var en solig och fin dag så jag tänkte att jag åker till hundarnas ö. Sen så kom jag på att det är en ö framförallt avsedd för olika hundar, så till slut bestämde jag mig för att jag tar med min hund Alfie också. Först var det helt tomt där och då blev jag enormt ledsen. Hade jag åkt hit helt i onödan? Nej, det hade jag inte. Efter en stund så kom det andra hundar också. Det här är en lek som jag lite skämtsamt brukar kalla "Vem kommer först till bollen?". Men den här leken har jag ingen aning om vad det är för någonting. Det är väl någon hundgrej inte. Den här leken går ut på att man ska springa så fort man kan i gräset och den som känner mest livsglädje vinner. Det är ju väldigt fint, men det gäller att inte förlora. Ibland betade hundarna precis som kossor och jag var nära att gripas av panik, men sen kom jag på att gräs är helt ofarligt för hundar. När vinnaren i dragkampen hade utsett skrattade alla människor glatt i 5 minuter. Några av hundarna tog ett dopp i det bruna för att svalka sig. Till slut så hade Alfie tröttnat på all lek och stoj, så han visade att han ville åka hem genom att sticka ut huvudet ur på den här bron. Jag kan varmt rekommendera Hundarnas ö. Det är en toppen upplevelse för både människor och hundar. Så åk gärna dit. Hej då!